Det finns en ny frisyr. Glömmer tjejer. Vi tar en trafikkontroll. Vi är mitt hus. Vi är här med Rille, legenden, myten, ortens bevakare, kan man kalla det det? Nästan. Hur länge har du varit polis? 10 år. Vad var det som fick dig att vilja bli just polis då? Jag tänkte först inte söka, men jag ska inte bli. Jag har många i familjen som gör det. Men sen så var det några kompisar till mig som sa, fan Rille, vill lämna in en ansökan. Så då gjorde jag det. Men det var som en bett nästan? Ja, så jag sa inget till familjen och sen så kom jag in. Schysst. Den klassiska frågan. Hur många donuts äter du per pass då? Ett tag så hade jag en period med donuts. Men det var när jag var ledig. Men vi äter mest kanelbullar. Kanelbullar? Ja, det är lite mer specificerat. Ja, exakt. Donuts är amerikanskt. Exakt. Hur skulle du reagera om någon kom fram till dig och kallade dig polis, potatisgris? Det händer ju. Det är inte ungdomar, de är såhär, det är aina och sådana grejer. Det är ofta småbarn som har lärt sig det där. Så de bara, polis. Man får nog ta det med en nypa salt. Bränn gris när jag jobbar civilt. Om ni undrar nu så är paus. Han gick ut och sväng. Så jag tänkte, jag kör lite med mig själv. Jag kommer att sätta dig. Vänta, det är så bra. Nej, det är så bra. Har polisen faktiskt rätt att få ida av dig? Det är olika situationer. I trafik, då kan vi ta i det. Om du åker moppe eller bil eller moppebil. Eller om du träffas på ute i nära anslutning till någon brott. Om du vägrar uppge sådana grejer och att du kan misstänkas vara efterlyst. Det finns olika grejer, avvisa, avlägsna. Man kan göra olika saker som polis eller ordningsvakt. När man har valt att man ska göra sådana grejer, då har man även rätt att titta på till exempel ID. För att en person ska avlägsnas eller omhändertas. Eller gripas och sådana grejer också. Då har man rätt till sådana grejer. Inte så här om du och jag står och snackar. Inte så här att utan anledning bara direkt ta upp ett ID sådär. Men som jag oftast vet ju vilka alla där nere är. Och ibland måste jag bara försäkra mig om att de inte är efterlysta och sånt. Så ibland så måste jag kolla vissa jag redan känner men måste ändå liksom. Någon som är lite från förut. Ja. Du kan tänka att de har varit inblandade i någonting. Ja, men så kan det vara. Jag kan tänka mig när man är ute på fältet. Det är svårt att veta vem som är misstänkt och vem som är oskyldig. Här är alla oskyldiga. Så tur. Vad är din syn på poliser som då överanvänder sin makt? Du säger att det kanske inte är så att de gör det. Men individen som möter den polisen kanske uppfattar det så. För att de inte vet vilka rättigheter den polisen har när den gör saker. Och vilka rättigheter som personen har då själv. Ja, eller skyldigheter. Skyldigheter med sig. Ja, exakt. Det är viktigt. Ja, men så är det. Och många ungdomar kanske inte är uppvuxen som jag i en polisfamilj. Och då kanske man inte har träffat polis många gånger. Det kan vara polis som inte har jobbat i kanske Väsby eller i andra kommuner här. Och då kanske de också inte vet riktigt vilka individer de träffar på. Gör kanske att de börjar på en högre nivå i sitt sätt att förhålla sig. Så här personlig kontakt. Ja, attityd. Det är mer den där självförsvarsmekanismen. Ja, exakt. Jag gillar ju när attityden är bra hos ungdomar och poliser. Mm. Att man möts och kan stå och prata. Sen måste polisen göra sitt jobb. Liksom, ja men du fattar. Yeah. Men jag gillar den här attityden. Då har man en schysst attityd och har man en schysst liksom, ute på stan också. Om man ska simplicera det, människor möter människor. Har du en dålig attityd mot en människa, exakt, kommer den fatta det som att det är något fiffigt. Ja, men det är precis som när ni gjorde. Exakt. Alltså om ni möter olika människor så blir det så här, det är samma för oss. Exakt. I slutändan, vi är bara människor. Den här har inte jag alltid på. Nej, exakt. Du går ju faktiskt runt och gör lite egna arbeten här förstått. Och även ute när du inte har på dig. Ja, exakt. Men jag är på möten, jag är runt och när jag är ledig och sånt så är jag lite överallt också. Så du är alltid igång? Jag jobbar 380%. Det är respekt på det. Det är respekt på det. Du får träna. Tack. Corona. Vad är din syn på hur orten hanterar polisen då? Alltså för orter och orten grabbar med sig. Menar du grabbar, tjejer? Ja, tjejer också. Nej, det är sant. Alltså många ställen har massa fritidsgårdar. Det finns mycket aktivitetsparker och sånt. Man ska vara bättre på att promota in ungdomar mot idrotten. Ja. Och aktiviteter. Hänga ute. Jag förstår om man vill träffa polare och sånt. Men vissa ställen och sånt så är det.
det är inte bra för dig ungdomar själv. Men jag förstår om man gör det också. Ja, men nu har corona förstört mycket. Alltså, corona är sabbat för många. Så den är ju svår. Och nu har äntligen skolan kommit igång lite. Ja, det är bra. Ja, det är grymt. Så de har ju ändå något att göra på dagen istället för att bara gå i centrum och bara hänga. Ja, exakt. Jag har tagit morsen i centrum. Jag bor i Märsta, bor i Ballsta. Och hon brukar vara rädd när hon ser det här massa den grabbar tjejer stå och bara... ett stort gäng, och hon går ju bara från jobbet. Bara för att det är mörkt så känner hon en känsla av obehaglighet. Det är då det skapar den här otryggheten. Ja, det tror jag också. Jag har bott också. Jag har jobbat där uppe i... Vad tycker du om det? I Ballsta Ica. Ja, jag förstår de äldre som blir oroliga om det står ungdomar någonstans. Som inte den äldre damen eller farbror eller en annan ungdom som inte är härifrån eller någon. Mm. Det ser lite så här, man vet inte. Det jag tycker är viktigt att man också tänker på att man kanske inte alltid har någon masken på sig och att man kanske väljer vart man sitter och sådana grejer. Jag kan köpa den oron, men vi är snälla, jämt snälla. Så blir du vansta snäll, här är snäll. Då säger jag som vanlig medborgare så blir man inte orolig. Det är väldigt snälla personer som gör bus som alla andra. Så jag kan prata med din mamma. Säkert, det skulle vara nice. Eller hälsa. Få henne att känna sig lite mer trygg. Absolut, faktiskt. Den nämner vi nog. För det är ju polisens uppgift. Mm. Att få medborgarna att känna sig trygg, till exempel din mamma. Mm. Så där måste ju vi stå emellan någonstans. Eller vara där och förklara för ungdomarna eller vad det är. Och skapa en tryggare miljö i samhället. Exakt. Det är ett bra exempel, Kevin. Det är sånt här som folk vill höra, tror jag. Jag hängde också mycket när jag var yngre. Det jag gjorde mycket också, jag spelade ju massa fotboll och hockey och såna grejer. Mm. Så att ibland mycket, det tog mig med mina polare iväg och gjorde saker. Det kan sakna lite, men jag vet ju att man håller på att bygga upp bland annat Väsby fotboll igen. Ja, det så att det är grymt. Alltså. Jag skulle säga de starka fördelarna med just bland Väsby, hur... Ja, hur kommunen vill vara en del av det med alla ungdomshusen och det är mycket mer aktiva än i Märsta om man tar det som exempel. Det är två sista frågorna. Alltså. What are those? Ja. Det här är bästa. Kängor. What are those? Hey! Jag får inte filma mig. Han vänder på det. Han vänder på det. Alltså jag var bekväm här. Jag trodde vi skulle bara filma här. Jag var inte redo. Junior. Vad skulle du säga är svårast? Att vara svensk polis eller vara svensk militär? Jag har varit lite både blått och grönt. Jag var utomlands på militär, så jag var i Kosovo. Där är man nästan som en polis. Och där är det lite mer strukturer. Här hemma så blir det att man är utsatt på ett annat sätt. Hur skulle du säga, är det någon mental utsättning? Jag tar en trafikkontroll. Jag gör en trafikkontroll när jag var utomlands. Då var det mina regler, allting hela tiden var så här. Så här gör vi, man håller ganska begränsat och fyrkantigt. Här kan jag göra en trafikkontroll, men jag kan välja själv lite vilken nivå jag vill lägga. Blåsa alkoholsgrej eller bara kolla körkort. Du kan avgöra lite mer själv här, ja. Medan där borta så har de en stämsel. Ja, alla ska bli behandlade så här och så här. Ja, men lite så. Det gör kanske att det blir väldigt tydligt för de som bor där. Att hamna i en trafikkontroll så gäller det här, så många är ganska duktiga och kunniga. Och kanske att vi skulle köra mer av det gröna i det blåa för att skapa att alla skulle veta förutsättningar. Det skulle vara bättre för då förstår man att man pratar samma språk. Exakt, och då kan ingen säga att det blir olika situationer eller av samma grej. Om det är som någon skulle vilja vara polis, vad är det tipsen du skulle ge till dem där ute? Innan man blir polis måste man sätta någon form av mål. När man väl har bestämt sig att bli det, då handlar det om att skapa förutsättningar. Och sen handlar det om att ha en ambition att sträva efter att bli en del av det där. Skolresultat är jätteviktigt. Och även ta hjälp av folk som eventuellt, ja, mig till exempel, som kan hjälpa och vägleda i hur du ska komma och kunna bli en kollega till oss. Jag skulle säga att Rille är en riktigt bra vägledare. Vill man och har man frågor eller något så kan man alltid följa dels polisen som sen även har jag ett eget där jag har mycket kontakt med mina fritidsgårdar och så. Så man kan jättegärna följa mig på områdespolis Rille. Jag kommer lägga ner det någonstans där. Ja, där. Exakt där. Rille, alltså det är... Exakt. Tack som fan. Det här var perfekt. Ni får slänga ut lite frågor till oss. Ja, gör det. Och jag missade ju pulkaåkningen.